Tjena! Majen Morgan tillbaka igen på det världsomspännande informationsnätet, a.k.a. internet. Idag med inget mindre än 5 tips till dig som är nyexaminerad lärare. Eller också äldre lärare som har varit ute i yrket ett tag och tappat suget, tappat drivet, kanske tappat fokus till fördel för byråkrati och annat smaskigt som vi lärare håller på med. 5 tips för hur man kan förhålla sig till elever och undervisning. Från mig till dig, om du vill lyssna. Kör vi! Tips nummer 1. Försök komma ihåg att de flesta tonåringar tycker att skolan suger. De är där för att de måste, för att mamma och pappa och skolan och samhället säger att de måste gå till skolan. Och därför är det extremt viktigt att vi som lärare försöker skapa engagemang i de uppgifter och de arbeten och de idéer vi har om vad eleverna ska utföra i klassrummet. Och det här, det är det svåra i yrket. Att skapa ett driv i klassrummet. Och ibland lyckas man och ibland misslyckas man. Men jag hävdar att man som lärare måste använda alla verktyg man kan komma över för att få igång det här engagemanget. Sin humor, YouTube, prylar i klassrummet, roliga saker på väggarna, spännande färgglada saker, häftiga jordglobar, tavlor på Adolf Hitler, humor, musik, massa saker för att fånga deras uppmärksamhet. För deras uppmärksamhet är nyckeln. Har du den, då kan du göra massa spännande saker. Men jag hävdar någonstans att läraryrket är lite grann som att vara försäljare. Du ska sälja en produkt till någon som absolut inte vill ha den. Tips nummer 2. Ungdomar är människor. Och vårt yrke är ett socialt yrke. Och här handlar det väldigt, väldigt mycket om att i vårt jobb så är det är absolut avgörande hur väl man känner sina elever. Hur mycket man engagerar sig i dem, i deras sociala utveckling. Och jag menar, man ska naturligtvis inte bli vän med sina elever. Det är inte det jag säger. Jag har massa vuxenvänner, jag behöver inga barnvänner. Men man kan vara vänskaplig och forma relationer som i sin tur skapar prestationer. Det är viktigt. Jag har hört lärare säga att jag bryr mig inte om vad eleverna tycker om mig. De ska bara kunna saker. Jag hävdar att det är nästan tjänstefel. Hur ska du kunna förvänta dig att elever ska följa med dig i den här treåriga högstadietiden till exempel och lära sig massa saker om du inte bryr dig om vad de tycker om dig? Vilken signal är det man skickar ut då? Nej. Man ska inte fjäska för elever, men man ska vara vänskaplig och man ska vara engagerad och interagera med eleverna, inte bara i undervisningssituationen. Man ska visa och få respekt, man ska dra skämt, man ska skoja, man ska lyssna på deras musik när man träffar dem i korridoren och visa förståelse för deras situation som tonåringar och som hårt, förhoppningsvis, studerande elever. En vältajmad high five kan betyda mer än ett högt betyg. Tips nummer 3. Hitta din lärarroll, ditt sätt att undervisa, ditt sätt att vara i relation till ditt ämne och dina elever du har framför dig. Du ska definitivt inte vara som jag, om du inte är som jag, för Majen Morgan är Majen Morgan och fröken Fredrik måste vara fröken Fredrik. Och det är avgörande för att du ska kunna framstå som trovärdig. Det finns en mängd människor som berättar för oss i det här yrket om hur vi bör göra vårt jobb. Oavsett det är politiker eller kommunalråd eller skolchefer eller inte minst reportrar och försäljare som säljer diverse undervisningsmaterial, digitala läromedel och alla tror sig veta hur vi jobbar och hur vi ska vara. Så plocka russinen av de här sakerna, som alla de här teorierna som kommer om pedagogik och allting. Plocka det som passar dig och bygg upp din egen röst som lärare. Det kommer vara avgörande för nästa tips. Tips nummer 4. Var dig själv. Var äkta. Var på riktigt. Barn och ungdomar kan typ som blodhundar sniffa sig fram till en falsk människa, en lärare som försöker framställa sig själv som någonting den inte är. Om du är fake, då kommer du bara se löjlig ut och underminera din egen roll i klassrummet. Var äkta, även om det är knasigt, även om det är lite latcholajban och lite tokig. Regel nummer 5, eller tips nummer 5 snarare. Var inte en dick.
diktator. Många tjatar i skoldebatter och bland lärare också för den delen om att man ska vara strikt. Man ska ha tydliga, hårda regler och väldigt tydliga konsekvenser. Barnen ska sitta på raka led och de ska tacka och de ska bocka och de ska vara väldigt tacksamma över att de får vara i vårat klassrum. Då får vi sunda framtida demokratiska medborgare. Men om du tror någonstans att du skapar ett meningsfullt lärande, en dynamisk klassrumsmiljö genom ett totalitärt styre, ja då får du nog gå tillbaka till din egen högstadietid och kanske läsa på lite grann om mänskliga rättigheter och skolans utveckling över tid och sådär. Nej, ett meningsfullt lärande, det tar tid och det kommer ur saker som jag redan har sagt, humor, respekt och empati och förståelse för andra människor. Ha en 3-4 regler som mest, men låt dem vara övergripande. I det här klassrummet samarbetar vi. I det här klassrummet stör vi inte varandra. I det här klassrummet gör vi så gott vi kan. I det här klassrummet så hjälper vi varandra. Vi samarbetar som sagt var. Men framförallt, glöm inte att de flesta konflikter, bråk och tråkigheter kan lösas med glimten i ögat och lite humor. Även bland de största och starkaste och tuffaste eleverna. Oftast, inte alltid. Och ett litet bonustips, jag kommer lite närmare så här för att ni ska höra ordentligt. Till alla lärare där ute, nya som gamla, res på röven. Gå ut i korridorerna, snacka med eleverna, ta ditt kaffe och gå ut istället för att sitta och gömma dig på lärarrummet och prata skit om eleverna med dina kollegor. Det skapar bara ett negativt klimat. Mycket roligare, mycket bättre att vara ute med ungarna, lyssna på Justin Bieber lite, testa ett datorspel, snacka lite om de nya skorna eller kändisens blogg som de är väldigt intresserade av. Det har du allt att vinna på och du kommer kunna använda det i klassrummet. Majen Morgan, signing out. Hej! Jag glömde en sak. Glöm inte att trycka på prenumerera där nere i den röda knappen tror jag det är. Så kanske du kan få lite mer tips någon annan gång. Eller bara känner att det kan vara intressant att titta på en pedagogisk pajas som tramsar på YouTube. Prenumerera. Hej då!